Den här filmen ska handla om bisatser. Den ska handla om bisatser som börjar med ordet eftersom. Först ska jag berätta om både huvudsats och bisats. Den här meningen är en huvudsats. Jag skrattar. Det är ett subjekt och det är ett verb. Det är en huvudsats. Nu ska jag göra den huvudsatsen lite längre. Jag ska lägga till en bisats. Jag skrattar eftersom jag är glad. Nu blev meningen längre. Och det blev en mening med huvudsats och bisats. Allt det i bisatsen. Ordet eftersom kallas för bisatsinledare. Efter bisatsinledaren så kommer subjekt och sen kommer verb. En bisats som börjar med eftersom brukar vara svaret på huvudsatsen. Titta här. Jag skrattar. Varför skrattar jag? Jo, jag är glad. Jag skrattar eftersom jag är glad. Här är några exempel på bisatser som börjar med eftersom. Eftersom jag är trött. Eftersom jag inte har pengar. Eftersom de inte bor här. Eftersom vi kommer från ett annat land. Eftersom han kan läsa bra. Eftersom de är duktiga. Eftersom alla är i skolan. Nu ska jag göra huvudsatsen före varje bisats. Det kan till exempel vara så här. Jag vill sova eftersom jag är trött. Jag vill sova eftersom jag är trött. Jag vill sova. Varför vill jag sova? Jo, jag är trött. Eftersom jag är trött. Nästa mening. Vi har bisatsen eftersom jag inte har pengar. Jag skriver huvudsatsen. Jag kan inte köpa bilen eftersom jag inte har pengar. Jag kan inte köpa bilen. Varför kan jag inte köpa bilen? Jag har inte pengar. Eftersom jag inte har pengar. Nästa mening. Bisatsen är eftersom de inte bor här. Och jag skriver huvudsatsen. De hittar inte i Eskilstuna. Eftersom de inte bor här. De hittar inte i Eskilstuna. Eftersom de inte bor här. Varför hittar de inte i Eskilstuna? De bor inte här. Och då blir hela meningen. De hittar inte i Eskilstuna eftersom de inte bor här.
Nästa mening, bisatsen är eftersom vi kommer från ett annat land. Och jag skriver huvudsatsen. Vi kan inte mycket svenska än. Eftersom vi kommer från ett annat land. Vi kan inte mycket svenska än eftersom vi kommer från ett annat land. Varför kan vi inte mycket svenska än? Jo, eftersom vi kommer från ett annat land. Här är en bisats till. Eftersom han kan läsa bra. Och jag skriver huvudsatsen. Han läser för sin syster eftersom han kan läsa bra. Varför läser han för sin syster? Han kan läsa bra eftersom han kan läsa bra. Nästa bisats. Eftersom de är duktiga. Jag skriver huvudsatsen. Det går bra för dem i matchen. Eftersom de är duktiga. Varför går det bra för dem i matchen? Jo, de är duktiga eftersom de är duktiga. Nästa bisats, eftersom alla är i skolan. Jag skriver huvudsatsen. Hela klassen är här eftersom alla är i skolan. Hela klassen är här eftersom alla är i skolan. Varför är hela klassen här? Jo, alla är i skolan eftersom alla är i skolan. Det man måste tänka på när man skriver både huvudsatser och bisatser är ordet inte eller andra adverb. Det här är en huvudsats, han kan läsa bra. Den här huvudsatsen är ordet inte med i. Han kan inte läsa bra. Och då kommer inte efter första verbet. Han kan inte läsa bra. Här är första verbet och här är andra verbet. Och inte kommer efter första verbet i en huvudsats. Men i en bisats kommer inte före första verbet. Titta här. Här är bisats eftersom han kan läsa bra. Här är hela meningen med både huvudsats och bisats. Han vill inte läsa högt eftersom han inte kan läsa bra. Så här är bisatsen eftersom han inte kan läsa bra. Och här kommer inte före första verbet. Eftersom han inte kan läsa bra. Inte. Det kommer före första verbet och här är andra verbet. Men i huvudsatsen här kommer inte efter första verbet. Här är första verbet, här är inte, här är andra verbet. Och det här är huvudsats. Och här är bisats eftersom han inte kan läsa bra. Det är viktigt att skilja på huvudsats och bisats när man skriver
inte eller andra adverb.